Butta Men bästa är inte nu. Åh, bött på is. Ja! Det här kommer bli ilget. Vi har kommit över nu, Silver. Ja. Men Supran orkar, det är lugnt. Det är bara gassa. Ja, det behöver man inte försöka. Ni har 612 istället för 410. Var startar jag Blizzard va? I flygplatsen. Måste jag åka bort dit? Kan jag inte bara pausa på menyn? Alltså är det bara ren is där eller? Vänta på mig, jag måste också komma upp där. Jag måste klara. Jaha, men då får jag då får jag fast travela dit bort så jag kan starta. Men fan vad segt att man måste åka bort dit för att starta varje gång. Var är ni? Hallå, grabbar! Nej. Vad har du? Guys, vart är ni då? Okej. Okay. Det sa inte mig ett skit eftersom att jag precis hade skaffat det, men det låter bra. Gå med i grupp. Gå med i spel och sådär. Kör min 850 iväg här. Åh! Åh, den ska åka flygplan! Där står min nya bil också. Fan, kan du upp det, Silver? Ja, det finns en väg. Jag kan bara få åka till Blizzard nu, jag åker inte med dig, Anna. Tack. Lite svula. Det jag skulle komma längre upp. Jag är på väg till Blizzard. Jag är på väg, jag har inga pengar då, fast traveler. På tal om det, jag har fast traveler i tid istället. Ja, jag är på väg in i en server. Jag har 2,5 miles. Jävlar, det är snöstorm och kängor man ser där i början. Vilket hopp! Du möter den här lysande parabolen. Oj! Inte nu igen. Ja! Ja, vi kommer bort dig då. Ja, men jag är på väg upp till berget. Jag tar genvägen. Trodde jag. Jag slog en framåt kullerbytta. Det är ni som är där nere va? Ja. Jag är en miles kvar. Till vadå? Till jag är framme. Du checkar ju inte än. Ja. Hur lång tid tar det att låsa upp online? Jag håller på med att köra Ken Blocks bil här. Det är för en backe. Ja. Ja, ska jag köra ett race till sen eller ska jag bara köra klart detta?
Här var det lite att hålla det. Ja, jag tar det. Så han snackar svan om att det här inte var värt 200 spänn. Fan också. Jag voltade hela vägen ner. Åh, den här kurvan var ju åskup. Vad får du? Jag är framme nu. Vart är du? Jag är framme vid stugan. Jaha, vi åker upp dit och till med. Jag vet inte om det var genväg på vägen. Nej, det stod inte långt. Sådär. Upp här typ. Åh, en fantastisk genväg. Oj, oj, oj. Berg. Är det någon som kommer ihåg vilka mer bilar man får än den här Camblock-bilen? Audest 2. Kan man välja åtta bilar från alla DLCs eller? Ja, men du tar ju alla eller va? Nu hänger inte med. Varför ska jag bara ta en Subaru då? Gratis är gott så du vet. Oh, jävel, vilket hopp. Jag kommer landa på fel håll också. Nu ska jag få is eller köra också. Oh, jävel. Alltså, du är på väg ner nu, Robin. Va? Du är på väg ner nu. Ja. Ja. Jag är lite... Ja, jag rullar lite. Jävlar vad jag rullar. Ja, jag bara rullar. Vart är det allan? Du kör för 28.50. Vad gör du? Ett berg. Är det någon som vet om det finns snögubbar? För annars åker jag nog köra på en precis. Ja, det finns snögubbar. Då körde jag nog precis på en snögubbe. Taskig, jag tänk om det är en liten unge som har gjort den så kommer jag alla bara köra över. Ja. Vad har du till ditt försvar? Woho! Vad ska du nu då? Är mappen stor på den här grejen? Nej. Okej. Jag åker rakt fram i stället för vägen snabbare, alltså typ... hoppar vi. Oh, jävlar. Alltså typ stan bort till flygplatsen, ner till väst, alltså den här kusten som går typ in i landet. Du får se när du är färdig. Subaru, Lancia, en Audi. Där kom lilla Alex. Ja, här är jag. Här är jag. Oh. Aj, träd. Aj. Oh, så jag valde den. Du träffade ett hopp. Fast. Så är. Vart är hoppet? Vart är hoppet? Här är hoppet. Hui. Kommer jag. En 740 med A-stack. Men jag bryr mig inte om den här jävla bilen, snälla. Vart kan man hämta ut alla bilar då? Okej. Okay. Aj, aj, aj! Jag går bort eld då. Jag får tre än så länge. Jag vet. Nej, fyra. Där är två stycken. Som sagt.
Ha! Jag håller på att kan se. Rally 4 är 28. BRB!